the food. So hey, jag ska dra ner den. Och nu är det jättevarmt här, så jag ska se om jag kan lägga den här uppe kanske. Så blir det. Kablarna kommer. Så. Hej! Hej! Det är jättevarmt här idag. Ikväll, och då kommer jag inte kunna sova eftersom det kommer bara på fönstret kommer det bara tuk, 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 tuk. Ah! Okej. Först måste jag ta ut. Idag ska vi göra en hal. En halvvideo. Eftersom jag var i Ullared idag. Ullared. Och det var toppen. Jag tyckte vi var där lite för länge. Vi kanske kunde vara en timme mindre. Jag och min mormor virar runt där så här. Så vad ska vi nu då? Vi hade kollat på allting. Och det var, de spelade in tv, men jag såg ingen kamera. Alltså, ni kommer inte se mig på Ullared-filmerna. Nej, serierna. Dokumentärerna. Jag vet inte. Jag vet vad det är. Okej, jag köpte massa på Ullared Gekos. Och min mormor köpte några saker. Eller massa saker till sitt kök. Och jag köpte en massa till mitt nya rum, inredning, det är väl samma sak. Till videos, eller det är inte videos, alltså det är till mig, men jag kommer göra videos om det. Det kommer jag. Suveränt! Jag har inte delat upp det i så speciellt. Och kommer inte visa det så speciellt, jag kommer visa det. Tavlor och sånt först. I don't know. Eller affärer först. Det var bara två affärer. Så först börjar vi i Gekos. Då köpte jag först en tavla. Det kommer jag använda. Så om ni vill hänga med i en video som kommer snart, så kan ni kanske behöva det, eller ni kan ha mindre också. Jag köpte det för det var det minsta. Och kritor kommer ni behöva. Det har inte jag än. Det fanns inte någonstans. Och så köpte jag den här tavlan som redan är klar. Nu måste jag visa, jag ska visa den. Okej, tavlan. Jag var på toa så jag måste öppna lite. Det är en vanlig tavla. Där är det liksom typ gammal tidningstext typ. Alltså, jag kan inte, den får inte plats här vid kameran. Och sen är det en fjäder, eller två fjädrar, så står det love. Det ska jag ner om. Så här bak är det bara två sådana. Så det var sådana. Wow, det ska hänga så här, oh my god, cool. Och så här uppe är det bara sådana. Wow, typ som man kan lägga skuldar i. Sen är det, alltså jag känner mig väldigt långt borta från det. Ingen fara. Här har jag två grejer som inte är direkt någon inredning egentligen. Hittade jag på typ leksaksavdelningen när vi var hos min bror. Och då hittade jag det här, men jag tyckte det såg ut som det efter att det var svartvitt. Det är djur. Ah, det visste ni nog redan. Det är hund och ett lejon. Lejon. Gud. Och det är så här, det är typ ett svart papper. Så
små skrapa så blir det såna här. En punkt och en linje. Så ser du stegen. Och så var det en penna så. Så då har jag två såna. Förlåt, snälla, förlåt. Så får ni två såna pennor också om ni köper två såna. Liksom, det är typ... Jag skojar på, ni behöver inte bli arga. Sen är det här som jag faktiskt inte vet vilken avdelning det ligger på. Fast jag tycker det ligger mer på konstavdelningen. Eller det var ju också konst. Och typ. En avdelning för sig själv. Ni får kalla det vad ni vill. Jag vet inte. Här är det stämplar. A, B, C, D, F, G, la, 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 till A, O, Ö, O, Ö, O, Ö, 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 Ö. Jag lär dig alfabet. Här är det stora bokstäver som ni kanske ser, jag vet inte. Så här är det, så. Och här är det små bokstäver. You may be seat. I don't know. Stämplar med grön, blå, svart och röd som stämpel och så pennor för en lika tush blyertspennor tror jag det heter. Jag har aldrig koll på det. Den här så ska jag vässa det fast den ska sitta fast där och då ska jag limma den dit. Så ska den vara. Jag skulle skrivit en lista, då skulle jag köpa massa mer saker, men det gjorde jag inte eftersom jag fick veta att jag skulle åka igår. Och då åkte jag med min mormor, så mina ögon inte konstigt ut. Jag vet inte som att typ. Så typ så kommer den sitta så. Ja, i alla fall, ni fattar tror jag, men ni inte fattar det ni är efterblivna. Vanliga typ pennor. Jag tror ni vet vad pennor. Svart, blå och röd. Eller inte säga svart, blå och vit. Oopsie! Inte det typ. Oj, på Sverige för liksom svart. Blå och vit. Okej. Okay. Här är också pennor i olika färger. Som har en jättesmal... Smal, en jättesmal, smal topp typ. Jag vet inte vad det heter och nu vill jag lyfta den här, känner jag att det är liksom bäst. För att jag vill att ni ser mig i ögonen. I'm just kidding. I am so, jag är en humorperson. Det är Gustafsson. Jag vet inte vad fan sa som någon. Han är bara bra. Han är en bra människa. Jag tror han slår lite kort på vad det bästa människor. Ska vi ta den här? Oh, fan. Den är liksom triangel. Sen är det där, den är formad som en triangel. Och det är den skönt hålla, men också ganska jobbig. Sen är det bara en liten spets det är. Alltså, det ser väldigt stort ut, men kolla. Ni ser den ju knappt. Jag ska måla. Men där fyllde jag på mig, men här är ett drag. Där är ett drag. Och där, man ser det väldigt bra härifrån. Från riktiga ögon, inte för att ni inte har några riktiga ögon, men alltså. Ja. I'm so funny today. Jag fick faktiskt skratta fast i ingenstans igår. Nu måste jag hitta på ett sätt att stämpla dig. And you can calm down to me if you want.
Det är bara två saker kvar som jag köpte i den här. Det var i Ullared i typ 4 timmar. Och sen plus bussresa. Och du inte köpt något mer? Nej, jag behövde inte mer. Jag behövde de här pengarna. Jag har de här svartblå vita. Utom att det är svartblå. Svartblå röda menar jag. Har jag fast de här. Fast de här behöver jag. Jag behöver mer för att de här är slut. Förstår du? Så jag vill öppna dem här. Ska du öppna dem? Help me. Please. Oh, jävlar. Konstigt. Det lät väldigt konstigt tycker jag. Det är mest blåa det. Det är 6 blåa. 4 svarta och 2 röda. Det där kan ni sluta på. Det är bara för att jag är en dålig konstnär. Men det där kan ni... Jag fyller på många gånger. Här är ett drag. Det är inte så jättebra. Nu när jag säger det. Men ja, de är bra. Om man använder dem flera gånger. Jag tror att de behöver uppvärmning. För det är inte bara armen som behöver uppvärmning. Förstår ni? När man ska måla. Då brukar jag värma upp pennar också. För att annars mår den dåligt. För att då kan den inte måla. Och då kanske du tar fel penna. Eller liksom, alltså du tar den du vill ha. Men att den inte funkar. Du måste kolla först när du målar. Det kan du börja rita med en blå penna som typ har för ett drag, en färg för ett drag kvar. Och så har du ritat där på typ mitten. Alltså hur ska du lösa det här? Det finns ingen färg kvar. Och du har inga andra pennor. Alltså. Precis. Sist var vi, alltså utanför Ullared, så Ullared Gekos, utanför Gekos men finns det Ullared. Och där finns det en massa olika affärer, typ vi var på Burger King, vi var också på guld- och silveraffären, vi var på massa skoaffärer och så. Men Pandora var vi också i och där köpte jag som vanligt en massa. 2 saker. Ja. Ja. Oh my god, jag tycker det ser ut. Det här är, såg ni nu? Ja, då kan vi börja med den andra. Ska vi se den också? Var det fin? Ja, jag vet. Men nu ska jag visa på lite. Det här är en Sparkle and Shine Styling. Det är att du stylar kläder liksom. Jag kommer ha ett program. D-I-U. Så. Ja, ni bara sök på det på Google om ni inte vet så. Alltså man gör liksom olika pusselidéer, visade saker. Så det här ser ju coolt ut, då kan jag göra sånt. Så. Här är det lejon. Här är det bara, woo! Och här är det också lite. Och det du får med är massa sådana grejer, en svamp, en pensel, en guldfärg, en guldfärg till, eller en väldigt liten guldfärg, en vanlig guldfärg, palettguldfärg och en brons. Den färgen. Och så får du såna grejer. Med ett lejon och stjärnor. En där blink. Fjäril på kvällen. Och en läpp och en stjärna. Och ett leopardmönster. Det är vad du får. Sen är 2 olika guldfärger. Jag kan inte hålla det rakt. Så
svenska. Innehåller material för att dekorera kläder. Innehåller ej kläder. Läs vägledning innan du sätter igång. Alltså, du får hitta kläder själv och fixa dem. Här ser det ut att bara vara saker man kan använda vist om du vill. Och så kommer jag också en dig och visa hur man gör smak. Det är, det finns ett typ genomskinligt vitt skal och ett svart skal som man kan dekorera. Och här är några idéer. Jag tycker om när jag sa dekorera. Idéer. Vad rött, vad rött, vad rött det ser ut här. Och det innehåller två skal. Det håller en skal. Det innehåller bokstäver, A, B, C, D, B, O, V, V, en massa såna grejer. Och siffror och frågetecken och tecken och sånt. Och en glitter med den här grejen. Den på bakgrunden. Och så de här blåa och de här och ett skelett och en sån fast en piece och en sån här snöre. Jag har ingen bilden. Någon slags lim och de vi får paus. Det var allt. Om ni vet eller tror att ni vet vad jag ska göra med den här och med kritor, så kan ni väl kommentera det, för jag vill gärna veta om ni vet. Det är kul att få se. Kanske ni har fått, kanske ni har fått. Jag tror många som har gilla om ni vill se de här grejerna. Annars gör jag det nu. Jag kommer också visa hur jag gör dem. Om ni gillar det här. Och skalet. Ja! Ja! Skalet är mot lämnen. Lite kläder som färga. Eller kolera. Eller vad man gör. Alltså jag vill inte ha skor. Titta som det är skor. Jag har också det här för kläder. Man kan köpa olika ting vi har, eller de ska köpa lite olämpligt. Det fanns ju fler, eller? Tillbaka! Glömde pausen. Kolla. Blå penna för kläder, grön, rosa och gul. Jag tror inte den gula finns, jag tror min bror tjuvade den. Jag vet inte vad jag gjorde med. Jag har koll på din bror och dina saker. Ja, jag försöker. Hej! Det är jag som är Elis och idag ska vi göra en video. Och den har ni nog redan sett. Det här var, nu ska se stället ut på Glunden. It's good. Idag, kolla min keps, den hade jag också på mig idag. Kolla, jag kommer peta på den. Jag kommer peta på den här gosjur. Var är min keps nu då?
en. Kom ihåg att prenumerera för att få mer, för att få veta varje gång jag gör en video, så kommer det ju upp hos er. Och om ni inte kan prenumerera beror det på er, inte mig. Som mina kompisar säger att det gör. Och det gör det inte för att ni måste skaffa en YouTube-kanal. Inte för att lägga ut videos, utan bara en YouTube-kanal. Som ni bara skriver typ hej på. Och så får ni den. Och så kan ni prenumerera på alla ni vill. Och då ser de att ni verkligen bryr er. Jag vill att ni bryr er om er, snälla. Snälla, annars är ni inte mina riktiga vänner. Ser ni? Den är på. Och jag tror att den kommer. Bussen var jättebra. Det var Stefans buss. Och det var jättebra. Tillbaka. Resan dit gick typ på en timme och det skulle ta två. Så, eller kanske en timme och 20 minuter eller någonting. Jag tror en timme, det är 100 på. Och alla bara, snabbaste chauffören. Och det satt en tjej bakom mig, eller kvinna bakom mig från Bosnien, som sparkade på stolen. Jag blev galen. Men ingen fara. Det är bara att butta sig i löppen och få ut i ryggen hela dagen. Men resan tillbaka hit var liksom, det gick fort. Om inte det skulle vara så mycket kö, för att klockan var typ 5-6 och då var det massa kö för att alla skulle gå hem vid den tiden. Då blir det massa kö. Men jag sovde och det är många som sovde för att man var trött efteråt. Man var trött och då känner man liksom, sova och sova. Jag orkade liksom inte lyssna på min pappa och lyssna på jättehög musik. Så jag samlade. Och min telefon hade inte så mycket batteri. Så jag kunde inte spela. Jag hade redan spelat typ halva vägen dit. Jag trodde det skulle vara tråkigt och ta lång tid. Så jag slösade bort batterierna där. Jag borde tänka mig för, men okej! Så känner jag mig kort såhär. Mobbar mig. Nu känner jag mig väldigt lång och känner mig mobbad igen. Men nu ännu längre. Fet! Känner mig. What is your name? Känner mig gravid. Men jag ska gå så här riktigt. Rak. Nu är det som en tjock. Så. Nu tar jag. Det var alltså. Hej då. Syrligt, alligit, alligit, syrligt. Syrligt. Kommentera, prenumerera, gilla om ni vill se de här videosarna. Kommentera, dela. Menar jag. Nu ska jag bara, jag ska inte göra så. Eller ni får väl kolla in här. I hålet var det lilla kvar. Känner ni er som fisk? Och det tycker jag att ni borde göra. Så den här skriver sämre. Bra, okej, hejdå! Så jag lägger där lite. Ni måste se mig. Hejdå!